Idag finns det 4 par på hotellet som tävlar mot varandra. Redan imorgon måste en av er lämna. Vem det blir ska ni själva avgöra i en omröstning. Oh my god! Vilka de kommer jag 4 rösta på en? Vi har 4 rösta på en. Då står det 4 lika. Vårt gäng pratade om att vi måste självklart rösta på en och samma person. Vi måste få i alla fall Camilla på vår sida. Gör du det så får du 4 med dig. Du är 5. Det blir nästa val svårt. Vad blir det då? Det blir som helst. Berätta, nu kommer Gege med det budet där. Han är du har inte fått den budan. Nej, vi har bara pratat. Man gör inte som man har gjort här inne. Han har skickat ut så många här och han är så jävla ful. Och idag kommer en av er förlora sin partner. Och Linda. Och Linda. Så Linda. Och Linda. Gregory. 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 Ni har fått lika många röster var. Och eftersom ni inte kunde komma överens så ligger nu avgörandet i händerna på Libritt. Och Linda kan åka. Hej då Linda. Eftersom Linda har lämnat Paradise Hotel är Joakim den enda som inte har en partner. Imorgon ska Joakim byta plats med kille i en av paren. Den killen blir den andra personen som måste lämna Paradise Hotel under finalveckan. Ser det betydligt bättre ut? Ja, det står mellan dig och Marre. Du kan inte göra så mycket väl. Nej, inte ett skit. Varsågod och gå fram till den tjejen som du vill ha som partner. Det känns surt att åka ut på grund av en killes immunitet. Fast det är helt otroligt att jag kommer att säga något. Hittills har Olinda och Greg lämnat under finalveckan. Imorgon måste ett helt par göra en sällskap genom en omröstning där varje par har en gemensam röst. Spontant så tänker jag att vi måste verkligen jobba på att den rösten hamnar på Camilla och Patrik. Vi har ju större chans att vinna om Mar och Daphne är kvar. För mig och Sofia innebär väl i stort sett att vi är i final. Sofia kommer aldrig ge sig, Jocke kommer aldrig ge sig. Alltså jag är så jävla förbannad nu. Alla kör i sitt jävla spel och hon gör allt för att vinna. Nu sitter de mitt emellan allting. Men skiter du dem? Ja, skiter du dem? Nu har du och jag pratat. Du är 100%. Jag hämtar Marra. Vänta nu. Du vet. Jag tar det. Jag skakar hand med detta redan. Det känns jobbigt. Svig. Jag vet. Jag ja, då får vi uppleva de första docusåpa-finalen. Om de inte lurar oss med detta här. Jag har lagt en röst på Joakim och Sofia. Det är jättetråkigt att säga, men ni måste lämna Paradise Hotel. Ni är nu 2 par kvar och imorgon kommer ni ställas mot varandra i en finaltävling. Därför så kommer de som lämnat Paradise Hotel den senaste tiden komma tillbaka hit ikväll. Som har sagt som det inte... Tittar du ner? Nej, men jag har... Ja, men du säger vilket bullshit, sa du. Du gör det, Peppe. Nej, jag gör inte det. Varför gjorde du inte säkert om dagen efter då? Du sa! För att ta bort! Ta bort din jävla hand! Du är pinsam, Greg, för helvete. Ta käften! Men snälla. Men snälla. Låt killen vara, jag bryr mig om. Nej, sitt här nu, Jocke. Jag kommunicerar. Ja, nu kan jag inte säga det. Sitt här nu och kommunicera. Ingen jävla hände, Greg. Sitta nu och kommunicera. Ja, fortsätt nu.
Du måste vara så, varför gnäller du på mig för? Men du har ju sagt att du är bitter som fan. Jag bitter. Man behöver inte vara bitter för att inte behöva prata med någon, Jocke. Alltså, okay. Nej, men nu måste jag honom också. Han kanske inte vill prata med dig. Ja, vad betyder ordet bitter, Jocke? Bitter. Vad betyder ordet? Att man tycker... Att man... Tyst! Att man... Att man inte vill prata med personen och tycker man är ångest. Att man har ångest! Betyder bitter att man har ångest? Att man är dumma stört i mitt liv. Många här hade förmågan att vara lite bittra då de åker ut. Det är ju bara ett spel det här. Jag kommer ändå tycka bra om Greg, så vill han tjura ut och för det, då får han göra det. Jag skulle nog kunna påstå att det är så. Att bitter någonting med ångest. Ja, men det är bitter. Alltså... Med ångest! Jag tycker det är skönt att Greg är borta, måste jag säga. Man bara glider runt med ett leende på läpparna nu när man ser att Greg är ute där. Och jag är glad att det var Jocke som petade bort honom. Mycket glad är jag för det. Det var en stor prestation. Sen glider du runt här som en rockstjärna i en vecka. Och... Du blir som en falsk smörsångare. Va? Falsk smörsångare? Jag kan tala om en sak för dig. Jag kan inte ta en enda ton. Så att du bara ens kallar mig för smörsångare. Jag kan inte ens ta en ton. Nej. För det är rätt jämt. Är det så? Det handlar inte om att kunna sjunga. Nej, varför? Du var du som drog upp det. Du kan inte ens dra en annan ton. Det här var ironi, Greg. Det kan vi ta en annan gång. Alltså, det här är på en annan nivå. Jag är varken besviken eller bitter på Jocke. Jag vet inte hur jag ser ut. Bitter har aldrig använt förut i mitt liv. Men... det är annorlunda att komma tillbaka. Man känns som man är en gäst mer nu. Man känns som bara är här för att göra klart för de sista som kan vinna. Fattar du att detta är vår sista fokus här inne? Mm. Ja. Men jag tror att det kommer bli så här... Svara fortast frågor. Tror du det? Mm. Jag känner att det är finaldag. Jag känner att det här är det sista jag har att göra här. Och jag är motiverad till 200%. Och... nu ska jag vinna allting. Wicked! So what a boom shot this, what a hit and not a miss. A man want this, he will catch up in me fish. Fun a sexy guy. Jag har alltid tävlat i mitt liv. Jag går inte med i någonting för att åka hem på en gång. Jag brukar verkligen hitta fel på tjejer. Jag har verkligen inte hittat ett enda fel på mig. Så, håll syntonramen nu. Jag har aldrig tillsammans med en tjej så mycket. Jag kan säga att jag aldrig haft en sån här nära killkompis i hela mitt liv. Jag vet inte riktigt hur mycket man ska visa för en person att man inte tycker om honom på det sättet. Det är kul att han fått känna att han kanske har varit kär någon gång, men det är ju fel tillfälle. Så därför undrar jag om du skulle kunna tänka dig att förlova dig med mig. Jo, det skulle jag kunna göra, Marcus. Jag väljer ut. Marcus. Nej. Men känns så samma för mig det var när Marcus åkte ut. Ja, det var för mycket. Jag är inte sån som brukar ta vinst i förväg eller någonting, men jag känner att det kommer gå bra. Det är klart att det kommer lite nerver sånt att jag måste fixa det, men fortfarande kan jag bara göra mitt bästa och jag hoppas på att det kommer räcka. Du? Du sa honom. Ja? Ta honom i hjärnan. Ja? Men hur mycket kan du? Vi kanske tror att du kan. Jag kan ingenting. Jag kan bara... allt. Det som tjejer tycker bäst om mig är oftast helheten, personligheten, utseendet och hur jag är. Han är lätt att få tjejer på fall. Ja. Jag faller för dem och de faller för mig. Ja! Oh my god! Med livet har det blivit väldigt mer intim vänskap. Jag känner väldigt mycket positiv, starka känslor för livet som människa. Jag tycker alla verkar lite för seriösa. Alltså. Seriösa? Här är inget hångel, här är inget sex, här är ingenting. Ni ger mig en positiv. Nja. Inte hångla på Paris, Patrik. Men om du har mer kul med en annan hjärta, bo med henne i huset. Gå och gör det. Du för då vet jag, för då går jag en annan håll också i spelet. Patrik, det är du som avgör vem som måste lämna Paradise Hotel. Jag lämnade Marcus, så därför kommer jag välja Camilla.
Tyvärr, Liv-Britt. Jag vill gå. Jag ångrar vissa saker jag gjort här inne. Jag ångrar att det blev lite fel med Liv-Britt. Och att vi hade kunnat lösa det kanske bättre. Vi har fått vinna. Ja. Det kommer vi göra. Nu måste jag gå på toan. Hur känns det? Är du nervös? Nej. Nu måste du berätta allting för mig, som du vet. Jag kan inte komma ihåg allt. Det känns lite nervöst, det gör det. Det känns jättenervöst. Men när man tagit sig så här långt så vill man inte åka ut nu. Hej, det ska bli kul att få komma in på Paradise Hotel och se vilka ni är. Hoppas ni är lika nyfikna på mig som jag är på er. Jag tror att jag alltid har varit den här lilla söta tjejen. Inte bara söta tjejen, utan verkligen den här lilla söta tjejen. Ja, eller alltså jag är längst. Välkommen till helvete. Det som har varit jobbigast här inne, det är väl först och främst här med Olinda. Det var väldigt tufft i början. Hej, hej! Sen så har det känts väldigt jobbigt. Att trots att jag har litat på Mare till 100% så har jag faktiskt tvekat. Det är för jävligt om Mare försöker sälja ut dig. Tycker jag är riktigt dåligt alltså. Mina känslor för Mare är 100% äkta. Så jag kommer samma känsla för honom. Jag åker ifrån. Hoppas jag. Hoy pasaste por mi lado sin fijarte, sin mirarme de otros brazos. Förväntningarna jag har är att träffa flera tjejer. Jag vet inte varför jag har lätt för tjejer, men de tycker bara om mig. Fina ögon du har. Skål för dina vackra ögon. Skål. Skål i alla fall. Okej, Liv-Britt. Du vill byta ut din partner Tavi mot Casanovan, Marre. Och 10 000 kronor. Det vill jag. Men det handlar inte om pengar. Nej, då handlar det om Marre helt enkelt. Känslomässigt starkaste minnet tror jag det var då när jag skickade ut Liv-Britt. Då kändes det verkligen jättejobbigt. Liv-Britt, jag ska få veta att jag tycker om dig jättemycket. Jocke, jag vet inte hur skit jag har hört att du har snackat skit om mig. Och... Stå den där för helvete! Håll käften! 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 Rör inte på mig! Rör inte mig! Egentligen vet hon inte om att du behandlar henne som skit. Egentligen gör jag ju det, men hon vet ju inte om mina planer. Kolla, jag har inte ens gjort det ordentligt. Jag kommer att klara det här. Kom igen. Två par har klarat sig längre än alla andra. Marre och Daphne och Patrik och Camilla. Nu ska de ställas mot varandra för att tävla om att bli det sista paret kvar. Efter 12 veckor på Paradise Hotel har det blivit dags för final. Hejsan och välkomna till finalen. 500 000 kronor står på spel. Och det som kommer vara avgörande idag är hur pass väl ni har lärt känna varandra under tiden här på Paradise Hotel. Så därför har ni i soffan en väldigt betydande roll. Finaltävlingen är uppdelad i två moment. I det första momentet ska varje par välja ut tre personer som ni tycker att ni känner bäst. De personer ni väljer kommer få svara på en fråga ställd av mig. Och så gäller det för er att lista ut vad han eller hon kommer att svara. Varje rätt svar ger en poäng. Det par som först kommer upp i 8 poäng vinner finalen. Har alla förstått? Camilla och Patrik, vem vill ni att jag ställer den första frågan? Vi börjar med Marcus då. Okej, Marcus, är du redo för en fråga? Jamen. Vem av alla här
är mest självgod. Marcus, är du klar med ditt svar? Ja. Camilla och Patrik, känner ni er färdiga? Ja. Ja. Hoppas vi kände honom rätt. Okej. Vad tror ni att Marcus har svarat på den här frågan? Camilla svarar honom. Och Linda. Och Linda. Ja, Marcus, då kan du vända på skivan. Marre. Nej. Oj då. Svara fel. Mm. Det blir ingen poäng där. Och vi går över till Marre och Daphne. Vem i soffan ska jag ställa nästa fråga? Vi går med Lina först. Okej, Lina. Din fråga är... Om du kunde rädda alla här från ett sjunkande skepp, utom en, vem skulle du lämna kvar? Vi känner doften av checken som bara... Lina, ge den. Det blir nog inte pengar kvar. Alltså, har man ingen hedermanatur, då kan man vinna det här spelet. Så vinnaren, det kommer avgöras genom någon form av tävling. Det är ingen som vet hur det kommer att gå till. Spelet är över för mig från och med nu. Okej, Lina. Din fråga är... Om du kunde rädda alla här från ett sjunkande skepp, utom en, vem skulle du lämna kvar? Okej. Då får vi höra, vad tror ni att Lina har svarat? Jocke. Jocke. Lina, då får vi se hur du har svarat. Joakim. Det var rätt. Ni har en poäng. Då så, ska vi se om Patrik och Camilla kan få åt sig en poäng också. Okej, vårt andra val är Linda. Linda, din fråga är... Vem av alla här anser du vara mest lik dig själv? Jag ska svara på den frågan. Jag tror Linda har svarat nej. Vad tror du? Patrik. Ett poäng fick ni också. Åt med nollan, sa jag. Marre och Daphne. Vi går ner på Kristoffer. Kristoffer, då ska du få en svår fråga. Vem av alla tjejer här tror du är mest attraherad av dig? Marre och Daphne, det är dags att bestämma sig. Jag tror på att... Lina. Lina. Okej, Kristoffer, då får vi se vad du har svarat. Yes! Rätt! Det var en bra chansning där. Ja, det var verkligen en chansning. Har ni två poäng nu? Då står det 2-1. Vi kommer att välja... Joakim. Vem av alla här är mest lättlurad? Enligt Joakim. Jag är inte säker. Vi säger livet. Okej, Joakim. Får vi se vad du har svarat. Librit. Grattis. Tack. Bort ja. 2-2. Marre och Daphne. Kommer att ta Sofia. Sofia. Vem av alla här stimulerar dig mest intellektuellt? Jag får också bli en chansning där. Jag tror att Sofia har svarat Lina. Får vi se ditt svar? Yes.
Det första momentet av finalen är över och just nu så står det 3-2 till Marre och Daphne. I det andra momentet av tävlingen är kunskapen om varandra fortfarande väldigt viktig. Ni i soffan har fyra bilder var på våra fyra finalister som ni kan ta fram nu. Jag kommer ställa en fråga och ni svarar genom att visa fotot på den av våra fyra finalister som ni tycker passar bäst in som svar. För er gäller det att gissa vem av er fyra som har fått flest röster av dem i soffan. Då kommer första frågan. Vem av våra fyra finalister har spelat mest falskspel? Camilla och Patrik. Vad tror ni? Marre. Se om Marre och Daphne tänker likadant. Ja, det gjorde de. Ja. Då får vi se vad ni i soffan har svarat. Marre har fått hela 7 röster. Ja, det var ingen tvekan om saken. Och ni båda fick varsitt poäng. Då går vi vidare med nästa fråga. Vem av våra fyra finalister är mest konflikträdd? Då börjar vi med er två. Hur har ni gissat? Ni gissar på Daphne. Vad gissar Daphne? Marre. Ni gissar också på Daphne. Ja, det blir intressant. Varsågod, visa era svar. Sex röster på Daphne. Och än en gång så får båda paren varsin poäng. Vem av de här personerna är snyggast? Är ni i soffan klara? Hur har ni gissat? Daphne, Marre, vad tror ni? Jag tror också på Camilla. Varsågoda, visa ert svar. Oj, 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 oj. 8 röster på Camilla. Förutom Libritt så tycker Daphne. Men det här betyder ju att ni återigen får varsin poäng. Japp, jag tar den. Vi går vidare. Vem av våra fyra finalister har sämst självförtroende? Hur har Patrik och Camilla svarat? Ja, jag tog. Daphne. Daphne och Marre. Varsågod, visa vad ni tycker. Hoppna mig lite. Det beror på vilken aspekt man tittar på det än vad man har pratat om. Det är klart. Ni går ju efter era egna åsikter, så att det är helt rätt. Mm. Så varsågod, varsin poäng. Paren. Ja, nu är det mycket, mycket, mycket spännande. Svarar Marre och Daphne rätt på nästa fråga? Då är det ni som har vunnit. Och här kommer den. Vem av våra finalister är bäst i sängen? Patrik och Camilla, hur tror ni att de i soffan svarat? Marre. Daphne och Marre, hur har ni svarat? Marre. Och nu vill jag be er
visa era svar. Är det tre samma och det är... Och det var... Vi får där! Marre och Daphne, ni har vunnit tävlingen. Ja, ja. Fan. Fan, jävla. Gud, det känns så. Vad är det? Grattis. Det känns jättebra just nu. Det känns jättebra att jag och Marre som par har kommit längst av alla par på Paradise Hotel. Det känns fantastiskt, det gör det verkligen. Det känns jätteskönt. Det känns så... Jag är så glad. Jag är överväldigad. Jag är jätteglad just nu. Det går inte att beskriva känslan. Jag skulle vilja utbringa en skål för Marre och Daphne. Ni är det paret som har gått allra längst här på Paradise Hotel. Grattis! Tack. Här i min hand så har jag en check på 500 000 kronor. Men det är bara en av er som kommer få pengarna. Vem av er det blir, det avgörs i en ny final lite senare. Och då är det ni som är jury och bestämmer vem som är den mest värdiga att vinna Paradise Hotel. Skål! Skål! Hurra! Grattis! När de fick veta att de skulle tävla mot varandra så Marre mådde ju hur bra som helst. Daphne så där lite skrämd ut om jag ska vara ärlig. Hon trodde nog att hon hade vunnit pengarna redan. Ska vi dela med oss? Inte för lika väl. Du är lika väl som jag. Så det känns så tråkigt på ett sätt. Alltså man blir så jävla besviken på sig själv. Jo, men man blir det. Ja, men alltså, vi kunde inte gjort mer. Vi hade bara ett fel, det var det vi hade. Och det var fan Marcus fel. Marcus var så nöjd då. Marcus Pritz som ställde till det för oss. Ja, ja. Det var meningen, säg inte utan. Camilla tror jag tar det här väldigt, väldigt hårt alltså. Kommer så här nära. Och Camilla har sagt till mig flera gånger att hon förlorar aldrig någonting eller får allt som hon vill. Så det här tror jag är väldigt, väldigt tufft för henne alltså. Vi känner doften av checken och så bara... Det suger vart alltså. Ja, det var faktiskt helt tråkigt att det blev som det blev, men vad fan. Alltså, få åka hem med där checken och bara tack. Tack så mycket, tack för den tillverkheten. Men jag har förut att lägga Camilla, om du hade vunnit pengarna hade du inte lett om mig. Har du gjort det? Nej, du hade inte! Du bara... Nej. Jo, men jag vet faktiskt inte, jag har tänkt på det, men jag tänkte på det nu. Jag bara, alltså, man har ändå vunnit i par, men ändå så känner man så här... Och för mitt själv. Fast jag skulle inte kunna göra så. Alltså, som jag personligen är. Skulle du dela? Jag hade delat dem. Han skulle ha delat dem. Men det, alltså, vi vet att jo, men alltså stå där och sen känna sig bara, jag tar dem. Nej, jag tycker att de själv. Jag tycker att de själv. Att komma så här långt i den här tävlingen. Alltså det känns ju som... Alltså jag vet inte vad jag ska säga. Det känns för jävligt. För att jag hade verkligen velat vinna bara allting. Bara för att känna att jag hade vunnit. Men nu blev det som det blev och jag känner att jag är besviken på mig själv, men jag kommer inte hit bara för pengarna ändå. Jag vill ju vinna, men ändå så om man var så här nära så känner man ju att det svider väldigt mycket. Camilla. Jag vet. Förlåt. Du ville vinna så mycket, jag vet, men... Ja, jag vet. Vet du vad? Vinner jag så skit vet att jag delar med dig istället. Det var då. Ja, gör det. Ja, gör det. Gör det. Jag kan inte smälta det, alltså ni fattar det inte. Nej, jag har fullt förståelse för det. Jag ska tänka på det. Jag skulle också vara sådär. Egentligen så tycker jag faktiskt Camilla är värdigast där inne. Tycker jag. Ja, en doktor. Hon har ändå varit... Men sen är det ju inte det det handlar om alltså egentligen. Nej. Alltså värdighet kan ju vara en, det är ju en sak och vem men som faktiskt vinner. Men är Daphne mer värdig än jag? Va? Jag skojar. Jag tror Marius skulle göra det. Vadå? Dela pengarna med istället. Nej. Det tror jag. Alltså, va? Du tror det? Mm. Camilla lyssnar på mig. Alltså saken är det här att han känner, han har ju varit med Daphne. Han tycker inte om Daphne på det viset, men han vill ändå ge henne pengar. Så är det bara klart. Men jag är värdigare. Ja, men Camilla... Ge den, det är nog inte pengar kvar. Så är du snäll. Jag är pengar kvar, jag skojar. Men för fan, Camilla. Nej. Jag tror för fan att han delar med sig den.
500 000 får han skatta 50%. Ska skatta hälften. Och sen ska han dela sina 250 000 med någon annan. Det är, de får vara som... Nej, men inte så. Jag menar att han skulle dela med mig hellre än med Daphne. Nej. Jaja, så, om man har valt det från början, ja. Absolut. Men nu är man inte. Va? Om jag ska tänka på det. Jag tog inte final. Låt mig tänka med tanken. Nej, men som bara tänker. Nej, men alltså, som jag tycker nu, jag tror att han skulle kunna dela med mig istället för att jag... Alltså, nej, men alltså, som jag känner honom. Mm. Inte för att jag tror att han vill dela pengarna. Hade han gjort det så hade det varit schysst, men tänk nu efter en grej, Camilla. Hade det varit 500 000 så är det en annan femma. Det är 500 000. Jo, men han kommer ändå dela det med henne annars, så då kan han lika gärna dela med mig. För att han tycker att jag har varit här längst. Ja, men det går att snacka med henne. Nej, men inte för att jag ska gå och snacka med, men jag tror det. Det skulle bara vara jävligt kul om man hade gjort det. Mm. Jag tycker det var lite fel på ett sätt ändå att säga som hon gjorde. För jag tycker ändå liksom att hon har kommit till final och att hon inte skulle dela pengar med. Det tycker jag var lite konstigt. Jag skulle inte gjort det. Det kommer till när med heder och moral och tyg. Mm. Alltså har man ingen heder och moral och tyg, då kan man vinna det här spelet. Mm. Man kan verkligen vara med. Ja. Det roliga är att... För att jag alla mina kompisar på att du är ju så snäll. För jag är verkligen jättesnäll. Alltså, jag ställer verkligen upp till 100% av folk. Och jag går aldrig förbi en uteliggare och snackar med den personen. Och jag skulle aldrig stanna på gatan om de behöver hjälp. Eller jag är en sån person. Mm. Jag tycker det är tråkigt bara att om de folk har fått en... Liksom, bara för att man kan vara sarkastisk i rum så betyder det inte att man måste vara värsta jäveln. Liksom. Mm. Jag vet inte, jag sa till Mara och Daphne precis innan, men ni måste ju vinna våra två stycken blodiner. Det är bara att jag hade velat stå där och bara, fuckers, in your face. Darling. Gud, jag vet inte vad jag ska säga. Jag och Mara har vunnit Paradise Hotel, kan ni fatta? Och det som känns bäst av allt är att jag fått vinna med den person jag tycker bäst om här inne. Det är det som känns bäst. Mari var den enda jag ville vinna med och... Ja, det lönar sig att hålla ihop, antar jag. När Daphne visste att vi skulle tävla mot varandra så frågade hon mig direkt. Vi delar på allting. Jag bara... Ja, vad ska jag säga? Det är klart jag säger ja, att vi delar på allting. Spelet är inte klart än. Man vet inte vad som händer. Vinnaren, det kommer avgöras genom någon form av tävling. Det är ingen som vet hur det kommer gå till. Men det enda vi vet är att... Resten av deltagarna kommer att fungera som någon form av jury. Med andra ord, jag och Marre ska tävla mot varandra om vinstsumman. Men det spelar ingen roll. Det spelar absolut ingen roll vad som händer. Det spelar ingen roll om jag vinner eller om Marre vinner. För att vi kommer dela på allt. Det har vi gjort hittills och vi kommer göra det också. Det är andra gången vi samlas idag. Men den här gången ska det avgöras vem som vinner Paradise Hotel och 500 000 kronor. Daphne, i stort sett ända sedan du kom hit så har du ju kämpat tillsammans med Marre för att vinna det här. Och nu plötsligt ställs ni mot varandra. Är det en märklig situation? Nej, egentligen inte. Jag tycker inte alls att det är en märklig situation. Det ska ju vara tvister på Paradise Hotel. Vad tycker du då, Marre, om att Daphne plötsligt har blivit din motståndare? Jag tycker så här att alla har varit mina motståndare här inne. Jag har spelat ett spel. Och spelet är inte slut än. Så att vi får se. Daphne, trodde du när du kom hit till hotellet att du skulle sitta här som finalist till slut? Det trodde jag inte. Det var ett tufft klimat när jag kom hit.
Så att, jag trodde absolut inte att skulle komma så långt. Vad tror du, Marre? Hur kommer det sig att du är den av killarna som sitter här nu? Jag har verkligen kämpat för den platsen som jag sitter i. Det vet alla. Jag har kanske inte varit mig själv helt. Jag har verkligen spelat spelet. Och det har gjort att jag sitter här idag. Jocke, vad tror du? Varför är just Marre och Daphne i final? Ja, varför Marre är i final? Att han har offrat mycket för att gå till final. Alltså han spelar spelet riktigt bra. Han har inte brytt sig om moral och etik riktigt så mycket som andra har gjort här. Så att, men han har spelat bra, han förtjänar att sitta där. Daphne har mer flytit med Marre. Så att, men det är hennes spel, så att jag tycker båda förtjänar att sitta där de sitter. Men Marre förtjänar mer att sitta där, för han spelar riktigt bra. Så har du gjort. Innan juryn väljer vem de ska gå till av er två, så ska ni få en sista chans att säga några välvalda ord till gänget. Sista chansen att påverka ert öde, kan man säga. Kan börja med dig, Marre. Jag kan bara säga så här, att jag har verkligen haft jätteroligt med allihopa. Jag har haft jättekul med Olinda ibland. Jag har pratat och skrattat ihop fast vi har varit värsta fiender och vi ville ha ut varandra till vilket pris. Alltså, den här tiden kommer jag aldrig glömma. Jag har fått kompisar som jag verkligen kommer att ha för livet. Det har varit jättekul att träffa er. Verkligen. Så, Daphne, vill du säga något? Men jag säger som Marre där. Det har varit jättekul att träffa alla, lära känna alla. Även om jag har haft våra syster och vi inte alltid varit bästa vänner. Men för mig känns det som att det spelar faktiskt ingen roll hur det blir. För att den jag önskar mest av alla skulle vinna Paradise Hotel, det är Marre. Och så är det. Då så. Det har varit en lång resa. Och nu når vi resans slutmål. Snart vet vi vem av Marre och Daphne som vinner Paradise Hotel och blir 500 000 kronor rikare. Ni i juryn gör ert val genom att gå fram till den personen som ni vill ska vinna och ställer er bakom honom eller henne. Greg, vi börjar med dig. Varsågod, gör ditt val. Ni i juryn gör ert val genom att gå fram till den personen som ni vill ska vinna och ställer er bakom honom eller henne. Greg, vi börjar med dig. Varsågod, gör ditt val. Patrik ställde sig också vid Marre. Nu har 4 av er gått och alla står hittills på Marres sida. Hur känns det, Daphne? Det känns jättebra. Okej. Det gör det verkligen. Då går vi vidare med dig, Marcus. Tackar. Marre har nu 5 personer vid sin sida. Han behöver bara en enda person till för att det här ska vara avgjort. Och därför är det väldigt spännande att se hur du väljer, Jocke.
förtjänar det. Ja, efter en liten rundtur där så är det faktiskt avgjort. Marre är vinnaren av Paradise Hotel. Ett jättestort grattis. Tack. Men vi vill ändå se hur ni andra har valt. Så vi går vidare med dig, Libritt. Jag är ingen Judas kyss, men du förtjänar den här. Varsågod, Kristoffer. Det är klart att det känns jättejobbigt att det inte var någon som ställde sig bakom mig. Samtidigt så hade jag en känsla av att det kunde bli så. För att jag kom in sent och jag har inte varit den som varit mest omtyckt. Så. Ja, det verkar som att alla är rörande överens om att Marre ska bli Paradise Hotels vinnare. Till och med Daphne. Grattis Marre, nu är du det. Spelet är över för mig från och med nu. Alla vet saker som jag har gjort mot sådär, förutom en person här inne, och det är Daphne. Varför jag säger så här, för jag tycker att Daphne är värd att veta det här just nu. Jag och Lina och Sofia och Greg har gått ihop med en pakt från början. Vi skulle komma till final. Vi fyra skulle bara till vilket pris som helst komma till final. Jag vill bara säga det så att alla vet om det här, hur sanningen är egentligen. Vi har vetat. Ja, vi har vetat. Hur känns det bästa för dig då? Vad jag begrundar, jag är inte klar än. Varför jag har gjort så här? Daphne tycker jag om jättemycket som person, men i spelet så litar jag inte på henne. Nu har jag förklarat mig. Och nu är det verkligen jag. Jag har spelat spelet. Vad ska du göra nu med mig? Vad ska jag göra? Ska du dela med Daphne? Vad kul! Jag kommer behålla pengarna för mig själv. Men jag kommer behålla pengarna. Det är klart att jag blev lurad av Marre. Grundlurad kan man säga. Men tycker han att man kan göra en sån här sak, då får han göra det. En stor spelare. Kolers, kom. Marre blev till slut vinnaren av Paradise Hotel. Nu stänger det här hotellet. Så ses vi snart igen.